Börja alltid med adressen bibliotek.vasa.fi. Du kan söka i webbiblioteket på två olika sätt. I denna video ska vi se på den sökmetod som lämpar sig bäst om du till exempel känner till verkets titel. Du kan välja att söka på webbplatsen, bibliotekskatalogen eller nyckelord. Nu använder vi bibliotekskatalogen. Här skriver man det som man söker efter. Därefter klick sök. Här ser du alla träffar i bibliotekskatalogen. Om du vill kan du sortera listan med relevans, titel, författare eller publiceringsår. Du kan också filtrera din sökning, till exempel med medietyper eller språk. Då är du nöjd, klicka på bokens namn. Därefter ser du om boken finns på hyllan eller är utlånad.